har du på gång här? Vad jag har på gång? Ja, men det är OKGs grannyra idag. Okej. Okay. Vi firar ju 50 år och det gör ju 369 andra Oskarshamnare också. Så det gör vi det. Vi har bjudit in alla 50-åringar. Tävlingar eller vad är det? Ja, precis. Men vi har skickat ut tävlingstalonger till alla 50-åringar. Han åker var, Kalle. Ja, men sådär. Ja. Kan han vara med? Självklart. Är ni här och kan ta emot pris? Jag har både legitimation för att han var med. Det är helt okej. Okay. Jag litar på er. Han räknar med att jag får åka. Värma er med lite underhållning. Vi har ju som sagt var med Molly och Elin på scen alldeles strax. Och ni som nu fyller 50 det här året och har en talong, glöm nu inte att lämna in den. Ni har 7 minuter på er och ni går fram till OKG här och Maria som tar emot dem. Så är ni med i utlottningen av Oscarsgala-biljetter. Presentkort från Handel Oskarshamn från 1000 kronor ända upp till 5000 kronor. Mår du bra? Hjärtligt välkomna ska ni vara till OKGs grannyra. Det är då 50 år sedan som Oskarshamns kraftgrupp startade i Oskarshamn. 1965, och har vi några som är födda 1965 som vågar räcka upp handen så får ni gärna göra det. Bekantat är mer via tv-rutan, i alla fall en av dem, Molly Lindén som kommer upp alldeles strax, och sen Elin. Och så ska vi naturligtvis samtala lite med Anders Österberg, en frontfigur när det gäller OKG. Priserna då? Ja, bästa och mesta priset kan man väl säga. Det är ju 2 återvärda biljetter till Oscarsgalan. En kväll i glamour där man får ta del av hyllningen och lovorden till våra eldsjälar och hjältar. Den som i år kommer gå stapeln i Oscarshallen i Oscarsgymnasiet. Känns jättekul, så grattis redan nu till dig som vinner de priserna. Sen har vi naturligtvis också presentkort. Allt ifrån valören 1000 kronor ända upp till 5000 kronor. Och de här ska vi alltså dela ut i nu här på förmiddagen. Men jag tror att vi ska börja med lite musik, så ge henne en varm applåd. Molly Lindén! Hej allihopa! Didn't expect to feel this way, 'cause I
Det är ju vi som ska tacka Molly. Kommer tillbaka alldeles strax tillsammans med det mesta. Välkomna upp Anders Österberg. Du får en mikrofon där, Anders. Jag tänkte att vi skulle samtala lite. Så jag har gjort en liten kaféhörna här. Ser det. Ja, känns det bra? Kanon. Jag har också tagit med mig en vattenkokare. Ja, det var fyndigt. Ja, jag tyckte det. Jag tyckte faktiskt att det var lite bra. Det är det handlar om alltihop. Koka vatten. Ja. Jajamän, absolut. Med bra kraft bakom. Definitivt. Ja. Hur går det annars då? Jo, det senaste året har det gått ganska bra, måste jag säga, i många stycken. Ja. Och den 14 juli, för ett antal år sedan, 50 men närmare exakt, så startade och bildades OKG. Det stämmer alldeles utmärkt. Då bildade man aktiebolaget OKG. Och samtidigt så la man då beställningen på Oskarshamn 1, den första svenska kommersiella reaktorn. Vad skulle du säga är för status på den här 50-åringen? Den är pigg, vill jag påstå. Den har under det senaste året gått i obruten drift i nästan 300 dygn, vilket är ett rekord för den här reaktorn faktiskt. Mm. Kan man inte få en applåd för det då? Du och jag har haft... Ja, cirka 20 år nu då, som OKG som arbetsplats. Vad har varit det bästa med de här 20 åren? Ja, det bästa med de här 20 åren, det är ju när man jobbar med sådana frågor som jag gör med kommunikation, som då bygger mycket på att försöka att förmedla så mycket fakta som det bara går. I en bransch som är väldigt känslomässigt styrd så är det en utmaning varje dag, vill jag påstå. Sen kan jag ju tala för hela organisationen. Jag tror att alla som jobbar ute på OKG, de känner att de gör en nyttig insats. Vi producerar ju i alla fall då i normala fall ungefär en tiondel av den el som behövs här i Sverige. Så att det är en glädje varje dag att gå till jobbet. Underbart det att kunna säga så. Kan inte du det, Fredrik? Jo då, det kan jag. Absolut. Men jag tänker också, OKG har också tagit ett enormt ansvar under de här 50 åren också som samhällsengagerande. Varför är det så viktigt för OKG att vara en del av samhället? Ja, det är ju så att är man ett stort företag på en mindre ort, som Oskarshamn trots allt är, så är det jätteviktigt att man tar ett ansvar för föreningsliv, för organisationer som finns i närheten här. Helt enkelt att man engagerar sig i närsamhället och näringslivsutveckling och sådana frågor. Det är väldigt, väldigt viktigt. Jag tänkte också när du pratade om arbetsplats, för det är ju så att naturligtvis, många som jobbar på OKG har ju barn som spelar i föreningar och sånt där. Och det finns väl en liten anekdot som går runt ibland att alla i Oskarshamn, alla Oskarshamnare har någon slags koppling till någon som jobbar på OKG. Har du hört den? Det kan nog stämma rätt så bra det. Det vill jag påstå. Jag menar, vi är ju ungefär nästan 1000 anställda medarbetare uppe på OKG. Och sen har vi ju då en mängd olika samarbetsföretag som jobbar med bevakning, restaurang, fastighetsunderhåll och så vidare. Så att i dagligt tal så är vi uppemot en 14-1500 personer som jobbar uppe på Simpevarpshalvön. Så det vore väl konstigt om man inte på något sätt har en koppling via någon släkting eller grann eller så vidare. Du, när man sitter och pratar med dig så är det så tryggt då, för att hade det varit den som varit osäker så hade han säkert velat ha sett lite frågor innan och undrar vad du ska eller vad jag ska prata om. Du har ju den tjänsten faktiskt som informationschef, och då tänker jag så här, hur blir man så slipad och så kunnig? Vad kommer det ifrån? Ja, jag vet inte. Jag tror att det är en vana i mångt och mycket att man... vet med sig ungefär vad det är för någonting man vill förmedla. Och sen gäller det väl att egentligen slappna av så mycket som möjligt och njuta av sällskapet, Fredrik. Mm. Ja, nu tänker jag vara så grävande då, av naturliga skäl. Men jag tänker ändå, du får ju en del obekväma situationer där journalister gärna vill att du ska säga någonting som de kan ta vidare sen. Hur förbereder man sig på en sån intervju? Ja, det är ju jätteviktigt att man är förberedd, för det är precis det som är nyckelordet. Att man är klar över vad är det för typ av fakta som vi behöver förmedla, och att man heller inte går längre än så och spekulerar, utan man håller sig till de sanningar och de fakta som finns och sen försöker svara på frågorna så noggrant som det bara går. Och nu så tänkte jag att vi har ett jubileumsår framför oss, och jag tror att du är ganska så mycket engagerad i det här. Ja, vi min lilla enhet då, som jobbar med kommunikation och samhällskontakt, vi har också av någon outgrundlig anledning blivit lite eventansvariga. Så att vi ligger bakom mycket av tankarna och konceptet som vi då tänker fira 50-året med. Det här är första delen, kan man säga, eller? Ja, det här är ju en viktig del. Vi har, som jag hoppas alla har noterat, så har man fått våran
interntidning med posten hemskickad, så att man har kunnat ta del av de jubileumsaktiviteter som vi har på gång. Det finns också en jubileumsfilm som man kan titta på vår hemsida okg.se. Så att det här är ytterligare ett steg, kan man säga. Så att det är väl kanske den tredje delen i det här, kan man påstå. Okej. Hur kommer det te sig annars då? Kommer det bli mer för allmänheten, eller hur tänker du? Ja, vi planerar att i samband med framtidsdagarna till hösten här så ska vi ha ett tänkt i alla fall, ett större event i anslutning till Stadsparken så småningom. Det är vår ambition. Vi har ju ett event som vi kallar för Innovation Camp som vi driver tillsammans med Ung Företagsamhet. Och där då förra årets tävlande företag hade idéer om hur man skulle skapa en festival. Och de vinnande bidragen där, deras bidrag kommer vi alltså att spinna vidare på att använda i praktiken här till hösten. Det låter jättespännande. Dessutom, Fredrik, så har vi också en konstnärstävling på gång. Där vi då tänker oss att vi ska smycka rondellen som finns nere vid Lidl. Och egentligen vid Gröndalsbron, ska man väl säga. Och den rondellen är det tänkt att konstnärer ska få föreslå olika typer av installationer. Vi har en liten jury, lokalt sammansatt jury, som kommer att utse tre av de bästa bidragen här som sen kommer att ställas ut så att Oskarshamnarna får möjlighet att rösta fram vilket av de här tre bidragen till installation som ska kunna placeras nere i rondellen vid Gröndalsbron. Så det kommer också att vara någonting som vi hoppas ska engagera Oskarshamnarna här under mars månad, slutet av mars månad. Det är jag helt säker på. Och en del av ert samhällsengagemang har ju också gett sig tydliga tecken i Oscarsgalan. Och vi ska om några minuter, någon minut här, låta ut biljetter till Oscarsgalan. Men jag tänker er kategori årets granne då. Vad ligger bakom just denna kategori? Jo, vi valde årets granne som kategori av ett väldigt enkelt skäl. Därför att vi tror att för att få ett väl fungerande samhälle så är vi alla beroende av goda relationer. Och i goda relationer i mikrosammanhang är ju egentligen den goda grannen som bor alldeles intill. Men vi har sträckt ut det här begreppet lite ytterligare så att man kan nominera även föreningar och organisationer som gör en insats för medmänsklighet och för goda relationer. Så att det finns fortfarande möjlighet att nominera till årets granne. Vi kommer att utse vinnaren av den här kategorin på måndag. Men det går fortfarande bra att gå in på okg.se. Det går också att lämna en liten... Det finns en talong nere hos Maria här i vårt lilla tält. Där man kan fylla i och nominera den granne eller den förening eller organisation som man tycker förtjänar att få vara med och premieras i samband med Oscarsgalan här den 28 mars. Är det någon av de här kategorivinnarna eller vinnarna, årets granne, som har gjort stort intryck på dig? Ja, jag vill ju påstå att damerna i Röda Korset, Kristdala, var kanske de som gjorde det största intrycket på mig. Där de då, i sitt arbete för att integrera nyanlända svenskar som kommer från andra länder då till Kristdala, så gjorde de en stor insats och gör fortfarande en stor insats. Och det kändes som att det var en stor ära att få dela ut priset till de damerna. Och nu så tänkte jag så att vi lämnar Oscarsgalan fast bara för ett litet tag, för att vi ska nu ta och lotta ut det första priset. Och det är de här två återvärda Oscarsgala-biljetterna. Vad är din känsla av att gå på Oscarsgalan? Varför är den så härlig, tycker du? Ja, det är ju någonting speciellt. Det är stämningen på något sätt. Det är verkligen en gala, fast det är en gala med en folklighet på något sätt. Och det tycker jag, vi behöver såna här avbrott i den grå vardagen i Malmö. Absolut. Härligt. Maria, ska du komma upp med den berömda lådan så ska vi ta och dra den första vinnarna. Och jag tror att Anders, du är förberedd med kuverten där. Ja. Här är alltså två biljetter till Oscarsgalan och det är det första priset då som går. Då kan man ju ta med sig en god vän och sådär. Vad står det på den här nu då? På den här så står det Susanne Lundström, så att jag hälsar henne välkommen upp här för att få två biljetter till Oscarsgalan. Ja, lite mer applåder kan hon väl få.
lycklig vinnare som får klä upp sig i någon fin blåsa och gå på Oscarsgalan den 28 mars, om jag inte sett fel i almanackan. Ska vi ta ett pris till medan vi ändå håller på här i den här sköna vårvinden? Ett presentkort på 1000 kronor till Handel Oskarshamn och vilka butiker som nu är med, vilket är nästan de flesta. Det står nämligen också i kuvertet, så att allting är förberett in i minsta detalj. Här kommer då vinnaren till presentkort 1000 kronor. Vi har ett resultat. Ja, det vill man ju säga så här på andra chansen. Jane Alstren, hoppas att jag har uttalat det rätt här. Kan det vara så? Har vi Jane här, så har du nu ett presentkort på. Anders, vad trevligt, då har vi delat ut med, varsågod och sitt. Vi har ju faktiskt fler priser kvar och vi ska hålla en lite på halster ett tag till. Och därför så är det dags för mer musik nu. Och vi fick ju bekant oss i TV-rutan med Molly och även på scenen här först. Men nu har hon med sig Elin också. Så att en varm välkomnande applåd till Elin och Molly. Jag tycker alla ska ge en extra applåd till Elin. Tack så mycket. Vad roligt att se så många här. Ja, det är jätteroligt. Elin och jag har en duo som heter Krispigt. Och vi spelade ganska mycket tillsammans innan jag var med i Idol och sådär. Så det här är faktiskt bara andra gången, va? Vi spelar på typ... ja, ett halvår. Så det är jätteroligt. Och vi tänkte köra igång med en nyskriven låt. Som heter Blind. Ja. Ja, vi kör. Vi kör. You're blind. You refuse to see that the sky is blue. The sky is blue. You always search for something new. But your standards aren't gonna last. You just throw away. You just throw away all the things you have. Wake up before the storm arrives. 'Cause when we'll be right back.
the complaints that I'm hearing in this chaos that we cause. Wouldn't notice if you're crying, 'cause you aren't without us. I'm sick of the complaints that I'm hearing in this chaos that we cause. Wouldn't notice if you're crying, 'cause you aren't without us. In the time we fly. Och vi hade med, vi hade gjort en, vad säger man? En mashup. Ja, av våra två favoritlåtar. Så min favoritlåt är Gimme Love av Ed Sheeran och din är Little Bit Longer av Nick Jonas. Så då satte vi ihop dem till en låt och det är den ni ska höra nu. Underhållning i absolut världsklass, vill jag säga. Fantastiskt trevligt. Ja, Anders, jag funderar på om vi ska gå på och dra fler priser. Det känns som att många är ivriga. Det tycker jag vi gör då, Fredrik. Då gör vi det. Då ska vi ha den här berömda lådan och den har du där nära dig. Jag har redan fixat det. Så bra. Och då tänkte jag så här att det är väl 2000 kronor som är på gång, tror jag. 2000 kronor. Det får man rätt mycket saker för. Och det bästa av allt är att man kan botanisera i vilken butik som helst av de här som är med i Handel Oskarshamn då. Så att nu får du gärna läsa det. Ja. Har vi Patrik Åstrand på plats? Patrik Åstrand. Någonstans så vet jag att Patrik är här. Kronor till Patrik. Jättekul. Fantastiskt. Ja, då ska vi ta en till. Men sen ja, vi gör väl det. Vi tar väl 3000 också när vi ändå är igång. 3000 kronor. Kommer upp på en valör som... Ja, vad gör man för 3000 kronor, Anders? Vad gör du? Vad jag skulle göra för 3000 kronor? Ja, en presentkort där på Handel Oskarshamn. Skulle väl köpa någonting fint till min sambo, tror jag. Ja, faktiskt. Faktiskt. Ja. Här kommer alltså vinnaren till presentkort på 3000 kronor. 3000 kronor. Välkommen upp och hämta dem. Maria Strågefors. Maria! Samspel, Fredrik, va? Från vänster till vänster. Vi bytte positioner. Ja, precis. Ja, det är som hockeyspelarna. Det är ett överlapp. Jaha, Anders. Jag funderar så här. OKG, framtiden. 50 år till. Vad befinner sig OKG om 100 år?
Eller om 50 år alltså, det vill säga 100 år. 50 år, ja, det är ju lite svårt att svara på. Vi är ju oftast med i den energipolitiska debatten. Men min uppfattning är nog att vi i någon form kommer att ha kraftproduktion uppe på sitt varv. Jag tänkte att du skulle spara de här valörerna 4 000 och 5 000 kronor ett tag. Och därför så skulle jag vilja upp våra artister Elin och Molly på scenen. Så får jag småprata lite med dem. Ja, Molly. Oj, vad ska vi sitta då? Ja, ni får sitta precis här. Jag tänkte att vi skulle ha som en liten så här kaféhörna ju. Ja. För Anders är ju också musiker, är det inte så? Ja, och amatör om man får säga. Okej, det var lite blygsamt där då. Ja. Molly, Elin, jättekul att ni är här för det första. Jag tänkte så här att man kan ju göra intervjuer på olika sätt, men jag tänkte så här att vi kan försöka låta som en jobbintervju, tänkte jag så här. Så får Anders flika in om han har någon sån här fråga som man kommer på. Det börjar alltid med en jobbintervju. Jag tycker att berätta lite om er själva. Ska jag börja? Ja, okej. Ja, jag heter Elin Lagrix och är uppvuxen utanför Vimmerby. Och sen så är jag väldigt intresserad av musik, så jag flyttade hit för att plugga estet på gymnasiet. Och jag tycker om att träna och prata. Och musik då. Ja. Mm. Vi är väldigt lika, Elin och jag. Jag heter Molly Lindén och föddes i Norrköping men flyttade ganska strax till Småland. Ja. Och jag gillar också musik och sjunga, och jag går estetiska linjen här i Oskarshamn. Ja, gillar också att träna väldigt mycket när jag inte sjunger. Det är bra att träna. Vad vet ni om OKG då? Vi har varit på studiebesök där. Jag har inte varit där. Jag tror jag har varit på studiebesök där. Du tror att jag har varit. Jag tror också att jag går till jobbet varje dag. Ja, är det allt ni vet alltså? Ni tror, ja, vad gör man där? Vad gör man? Man jobbar. Man har olika uppgifter. Nej, men jag har hört att det är ett bra ställe i alla fall. Ja, men det är ju fantastiskt. Jag vet inte om Anders vill flika in där eller hur? Ja, det är ett bra ställe, det är det. Och vi producerar lite el emellanåt också, förutom att det är ett bra ställe. Ja. Okej, vi fortsätter den här jobbintervjun då. Och då är det så här, vad får er att anse att ni är särskilt lämpad till att vara artist? Vi börjar med dig, Elin. Oj, vad svårt. Nej, men jag tycker om att vara på scen, och då tror jag att det syns ut. Och då, ja, och sen, ja, jag vet inte, det kan man inte prata om själv kanske, eller? Det är andra som ska svara. Ja. Molly, vad säger du? Jag tror att artisteri handlar mycket om ansvar och att vara en förebild för, ja, många, yngre och äldre kanske. Så jag känner att jag gärna vill jobba med det, att vara en förebild och Färgång med gott exempel. Bra svar, Molly. Tackar. Jag ångrar mig lite. Varför kom inte jag på det? Men jag gillar att vara på scen också. Ja, det är bra. Musik vill man gärna leva på. Men ibland så måste man ju också ha några fritidsintressen. Molly, vad är dina fritidsintressen? Du sa ja, träna, så du får inte säga. Ja, men fritidsintressen. Mitt liv består av musik, men ja. Så det är musik i 24 timmar i stort sett, lite sömn emellan. Ja. Elin? Det är likadant för mig, måste jag säga. Vi flikar in lite träning då och då, men det fick vi inte säga. Så det ja, nej, men jag tänkte bara jag skulle få fram någonting med sen. Ja, men ja. Nej, men allt som vi gör är musikrelaterat på något sätt, känns som. Ja. Vi går i skolan och så. Ja. Det tar upp mycket tid. Ja, det är inte intressant. Hur ser det ut med jobb i framtiden inom musiken, om vi börjar med dig, Molly? Jag hoppas att jag kommer få jobba med det i framtiden, alltid. Du har fått en liten språngbräda nu med Idol, känns det som. Ja. Hur blir det sommarjobb i år? Sommarjobbet blir Digiloo. Kul, en applåd. Så det är jätteroligt. Har ni börjat repa det? Nej, inte än. Nej. I april tror jag vi börjar. Hur ser det ut för dig, Elin?
jag vet ju självklart inte eftersom det är en svår bransch, men jag vill ju verkligen hålla på med musik, så jag kommer att göra vad som krävs för att få göra det. Ni gör ju samarbete då innan och efter Idol får det ju bli krispig då, men om vi säger så här, har du tänkt att söka eller har du sökt också till Idol? Ja, alltså jag sökte för, vad var det? Det var 2 år. Ja, något sånt. Men jag vet inte, jag känner inte riktigt om min grej heller. Och jag menar, när vi kör tillsammans så är det väldigt, alltså då har ju vi vår genre. Men när jag kör själv så är det ofta lite mer akustiskt och så. Och jag känner mig inte heller som värsta showartisten kanske så. Så det, jag vet inte om det skulle vara något för mig heller. Men jag måste säga att ni tillsammans låter ju helt fantastiskt bra. Tack. Eller hur? Tack. Ja. Anders? Ja? Vad säger du om, har du drömt om att bli artist någon gång? Det har väl hänt någon gång. Men jag får ju vara rampljuset på annat sätt istället. Mm. Man tar olika vägar fram till scenen. Jajamän. Så är det. Jajamän. Elin och Molly, ni ska få underhålla oss ytterligare en låt nu. Så att gör er redo och hoppas inte allt för frusna om era fingrar. Nej, men nu slipper jag spela i alla fall. De domnade lite förut, men det är så det är. Välkommen fram. Applåder. Det kan vi inte få. Ed Sheeran också, som är min favoritartist då. Och jag hoppas att några av er kanske känner igen den i alla fall. Så då, om ni gör det så kan ni sjunga med. Yes, då kör jag. Little Bird.
förbereder med blommorna den här gången så att det inte blir någon badass. Det är bra, Fredrik. 4000 kronor, är någon som vill vinna det här? Ja, det var några. Det var skönt. Tänkte att... Den 28 september så kommer Björn Josefsson att fira. Och då tycker jag att vi börjar med att ge honom en varm applåd på en gång. För han ska få 4000 kronor. Björn. Björn Josefsson. 4000 kronor handel Oskarshamn. Grattis Björn. Härligt. Slit dem med hälsan. Som man brukar säga. Ska vi... Jag är jättesugen på att dra det också. Nu har vi alltså 5000 kronor. 5000 kronor, ja. Nu är det spännande. 5000 kronor. Vem är den lyckliga 50-åringen av dessa 369? Och vi har nästan 358 här på torget. Och här kommer den som vinner 5000 kronor. Spännande. Det är en tidig födelsedagspresent för Carina Olsson. Carina kommer. Och det ledet går inte att ta miste på. Jag är inte säker. Nu måste du stanna lite här, för nu måste vi få veta vad du ska göra med pengarna. Nej, jag kan förbjuda min sambo på en god middag, kanske? En god middag? Ja. Ja, men vad härligt. Ja. Men 5000 kronor är rätt mycket. Ja, men jag räcker ju till mer, kanske. Ja, säg någonting då. Du måste ju ha några planer, eller är det helt... Nej, jag ska faktiskt åka till Florida om en och en halv vecka, så att jag kan väl spendera de här pengarna, tror jag. Baddräkt, kanske? Ja, kanske. Solkräm? Ja. Mm. Ja, det är bra. Jättegrattis, säger vi. Ja, tack. Kul. Grattis, Carina. Vilken lördag det blev. Härligt. Och ja, en middag har ju någon att förvänta sig då. Underbart. Ja, det är jättekul. Ja, Anders, prisskörden är en autograf. Så är det signering här vid OKG-tältet. Så att ni är hjärtligt välkomna dit, ni som vill ha en liten autograf, som sagt. Då så, då knyter vi ihop säcken och lyssnar till Molly och Elin ytterligare en gång. Och varsågoda. Tack så mycket. Ja, den här låten heter Dreams Like These och är den första låten vi skrev. Den handlar om att man ska tro på sina drömmar och att allt är möjligt. No place that I'd rather be. So let me be me. Oh, can't you see how far I've come? I can never turn back now. And there's no place that I'd rather be. And I believe that I can do anything, anything. I can do anything. 8 years ago, I was lost trying to find.
Jag vill ha ett kort på mina favorittjejer. Elin och Molly och Lea.